månader ska världen träda in i ett nytt årtusende. Jag tänker stanna kvar här ensam i huset. Supa mig lagom full och sedan sova så djupt som det går utan att vara död. Och vakna upp till ett nytt årtusende utan att det ska få bekomma mig ett dugg. Det kändes som att nu skulle ingenting bli som förut.